Idag ska vi äntligen göra det. Det som ni alla har väntat på. Dominos! Ser det inte bara hur kul ut som helst med alla dominos alltså. Men det är faktiskt så att vi ska faktiskt inte ta och leka med dominos. Vi ska ta och spela dominos. I VR. Dominocraft! Det är inte Minecraft, det är fan dominos. Okej, så det här är menyn. Jag har en sån här. Challenge mode. Level 1. Okej, så vi kan lägga ut dominos. Och sen slå till dem. Och nu har vi slut på dem. Kan man ta upp dem igen? Åh, man kan lägga upp dem igen. Fan, orka hålla på. Kan jag inte bara plocka upp dem liksom? Om man kan välja hur de ska se ut. Här lägger upp flera åt gången. Så helt enkelt, vi har en gubbe här borta som ska gå dit bort. Eller falla dit bort. Eller slå ner honom på något sätt. Vi har en jäkla känguru som hoppar där. En känguru som hoppar där. En haj i luften. En koala snubbe. Vi har den här Sydney-operan åt det hållet. Vi har en donut där borta. Och vad är det som händer egentligen? En kyrka där borta. Oavsett om allt det här håller på här vid sidan om, så ska vi oroa oss för den där snubben. Vi ska bara lägga lite brickor här. Så vi tar och lägger lite brickor, va? Så vi ställer oss här och bara... Fan vad bra du. Inga kvar. Och så ska vi ta pusha på den här snubben. Oh, wait, den. Nej, push. Så. Härligt. Ja just det var någon som frågade också. Varför, Marcus, varför använder du inte de här strapsen? Det är bara för att jag är tillräckligt bra med att hålla kontrollerna ut och kasta dem rakt in i en tv eller så liknande. Och nummer är, jag har inte ens en tv här. Jag har ingenting framför mig. Jag har ingenting bakom mig. Jag har ingenting åt något håll, för jag har en projektor och den är uppe i taket. Och det är hur svårt som helst för mig att kasta en sån här kontroll rakt upp i taket. Okej, okay, så det ser värst ut som mobilspel. Next level. Okej, okay, nu ska vi slå ner den där jäveln igen. Och här är snubben som vi ska gå med. Då ska vi se. Vi behöver ju lägga lite här då, va? Oh, och så finns det stjärnor på banan som man också kan ta. Och då får man mer stjärnor, precis som i ett mobilspel. Så om vi lägger dem här så här. Så kan vi ta den stjärnan också, helt enkelt. Sådär. Och så slår vi till honom. Yeah! Hur bra som helst, såg du dig, känguru? Okej, du såg inte längre. Såg du? Ja, du kollade åt fel håll. Fan. Åh, jävlar! Okej, okay, antar att vi bara ska... De vill ju värsta att man ska lägga liksom dubbla sådär. Men det tänker inte jag göra. Vet du, vilket håll går den? Så där är vi först. Och det, den delar upp sig till tre stycken. Så sen delar upp sig till fyra, så de här går åt det här hållet. En lite åker dit, lite åker åt det här hållet. Vilket betyder att vi kan snylta på den här. Och låta den gå så här. Och in i den där, så kommer den fortsätta där. Och här i mitten har vi en som håller på redan. Och den andra, den här åker ingenstans. Den här har ingen än. Så vi tar och lägger en. Typ så. Sådär. Och sen måste vi döda den här snubben också. Sådär. Härligt. Nu du. Push. Ser vi om vi får stjärna. Kom på. Ja. Åh gubben. Hur lätt som helst. Ge mig en jävla challenge. Det här är ju fan simplast jag någonsin varit med om. Vi har en stjärna där. Den tar streck. Den tar streck. Den tar streck också. What? Vad står det här? Grip things. Right. Grip button. Okej, okay, så jag ska bara... Och så lägga såna här på, inte?
Så jag är nyfiken. Nu har jag inga kvar, men jag är nyfiken på att jag kan liksom bygga upp ett hus typ med sån här. Det var ganska kul. I alla fall, vi ska ta och push. Stjärna. Stjärna. Stjärna och åh, han dog. Okej. Okay. Jag hann inte se det, men det fungerar. Next level. Där är du, ja. Det är typ en anime-figur i facet med en Lego-kropp som har en domino-bricka som underdel. Det är den jäkla udda snubben. Alltså. Här fattas det brickor. Då fyller jag bara i här. Så. Och här i mitten fattas det brickor. Så jag antar att... Oh, den ligger snett. Vi behöver en liten sån upp där. Och sen bara... Jag vet inte varför jag behöver den där dock. Jag behöver bara en. Jag behöver inte ha kört båda. Men. Det här kan vi lägga här. Så. Okej! Okay. Push! Ser bra ut. Ser bra ut. Ser bra ut. Ser bra ut! Oh! Okej, så våra märkliga gubbe är här uppe. Vi ska väga ner här. Den här kommer åka igenom det. Slå till och komma ut på andra sidan. Sen kommer den komma hit. Och den här klossen ska inte ligga här. Antar jag bara. Och så tar vi och lägger en bricka här. Och en där. Då får vi den stjärnan. Sen går vi hit bort. Tar den här. Åh! Oh. Okej, så om jag gör typ så här. Hur man har 16 stycken. Är det tillräckligt många, tror du? Eller ska jag gå åt det hållet? Man ser ju på marken en väg här. Men den vägen går till Bordock på det hållet. Åh, oh, menar de att man ska... Kan, hinner man svänga så snabbt? Det kanske man gör. Jag har inte ens tänkt på. Ja, det får ju bli så då, typ. Och sen... Undrar om det här verkligen går. Sådär. Då ska vi se. Push! Men va? Retry. Snälla låt mig. Måste jag om... Åh, det var ingen väg här. Vad fan. Varför måste jag göra om den här delen? Kan jag inte bara lägga det så det låg förut? Och så kan jag liksom bara... Slipper jag göra om allt här? Jag speedrun. Nej, jag har ingen kvar. Okej, nu då. Oh shit, shit, shit. Den ska jag fight ha. Men vi behöver bara döda han, va? Då klarar vi banan. Så istället för att försöka få alla stjärnor. Så gör vi så här. Bort med den. Lägg en sån här bricka här. Nej, två kanske måste behövas. Vi har 16 stycken kvar. Vi borde kunna köra härifrån. Så, och så dör vi andra direkt där. Hur fan drar jag ut den här? Jag måste ju kunna dra ut den här. Nej. Boom, boom. Nej. Oh. Okej, okay. Bam. Fan. Hup. Ja! Vi klarar banan, jag skiter den jävla stjärnan. Vi klarar jävla banjäveln. Okej. Okay. Vad fan är det där? Pingviner och skit. Pandor och skit. En elefant. Jag var Eiffeltornet där. Där har vi våran gubbe. Han ska slå ner de här. Och sen börjar han välta på dem där. Fungerar det? Och så slår han till den. Och då åker han hit bort. Vi skiter i stjärnan den här gången. Fan, skit i stjärnjävlarna. Att den åker in i den här. Och då antar jag att det... Att de här lär välta ifall jag... Bara gör sådär. Testar vi. Hopp. Blink. Blink. Så! Vi fick till och med två stjärnor. Vad fan? Okej, vi har han där. Han ska vi döda.
här borta är våran gubbe. Så han trillar direkt på en bil som aktiverar världens jävla flow av grejer här. Och sen är det en till bil som aktiverar värsta nya flow och ett av grejer här. Och sen gör vi bara en liten detour här. Och slår ner honom. Så jävla svårt kan det inte vara. Oh! Blim! Men! Ja, okej. Okay. Det är exakt samma som förut. Fast åt rätt håll. För att jag såg nu att den kommer åka åt det här hållet. Så vi har först här. Så vi har han klar. Den här bilen måste alltså slå till den där på något sätt. Det där kommer välta den där. Definitivt. Så nu kör vi. Den går till den. Den börjar med den. Den åker runt här. Så de här gula kommer inte göra någon skillnad. Och sen kommer den slå till den där. Vi måste lösa den här bilen. Åh! Nej, det är det här hållet. Vi ska ju vara... Vad dum jag är. Klart det ska vara så. Och sen blir det en avstickare från den här. Som slår ner den här jäveln. Oh! Så den åker där. Den här åker runt här. Hela vägen. Den åker på den här bilen här. Bojong! Och så avstickare. Dödar den där jäveln. Sen åker den här runt i all evighet. Och tar ingenting. Så ja. Skitbra. En stjärna. Det är skitsamma tycker jag. Han lockar någonting by the way. Vänta. Men då får jag lägga ut en gubbe. Okej, så vi har massa stjärnor och skit här. Men jag tycker vi skiter i stjärnor och skit. Så den kommer gå dit. Den kommer också gå hit bort. Så vi börjar bara upp honom helt enkelt. Ja, men vad fan kan vi inte bara... Jag tror helt ärligt att det här kan gå. Så vi bara kör härifrån. Och sen en genväg runt här. Så slår han till honom. Så slår till honom. Behöver vi inte gå någon annanstans överhuvudtaget. Okej. Bam. Det här måste jag se. Kom igen, kom igen, kom igen. Ja. Gud, det där kan inte varit meningen. Åh jävlar, vad fan är det här? Faller de på med? Vilka tror att allting bara skjuts ut så här antar. Så den tar stjärnor och allting automatiskt. Det finns en liten väg här dock. Den, oh, det är fan kanon där och skit. Det är ju fan kanon. Och då får vi ta och lägga så här brickor då. Det här verkar ju bara vara en visning typ. Så att jag tror inte jag behöver göra mer än det. Där. Jag har bara en bricka till så. Ja, det där borde räcka. Så. Och så ta en bättre vy. Come on. Okej. Okay. Fy fan vad jag löst. Så härifrån så går den ut i två delar. Men kan inte jag bokstavligen bara köra liksom. Jag vill ha dollartecken typ. Att det bara går. Så. Och så kommer det gå döda honom. Jag kan skita allt annat här liksom. Och så bara. Den var bypass allt och bara döda bossen direkt. Fast den hade då tillbaka och döda. Jag hade inte behövt göra någonting. Ingenting hade varit tvungen att göra. Åh, för jag skulle egentligen ta stjärna. Men vi skiter i stjärna. Så den åker där och åker en massa blommor och skit. Och sen åker den dit bort och hit bort. Och där är en kanon. Kan jag flytta den kanonen? Okej. Ja, vad fan, då tar vi den. Det är inte som att den måste vara där borta. Vi kan lika gärna bara... Liksom... Oj. Förlorar jag nu? Oh. Den plockar vi bort. För den får vi bara en stjärna av och det behöver vi inte. Så vi tar och flyttar den här. Och vi kan flytta alla grejer. Det trodde jag inte. Jag trodde inte jag kunde flytta det som redan fanns i världen. Så. Så skjuter den här rakt i
under. Och det är det enda vi behöver. Så bara... Va? Vadå, hur fan kunde han inte trilla det här? Oh, vänta, kan jag bara slå ner den? Va? Men det, jag fick en sån här dream som att det var liksom... Du. Det här kanske är lite sniket, men... Jag tror helt ärligt att jag kan slå ner den här gubben, teleportera mig dit bort fort som fan och slå ner honom, och sen är det klart. Nej, jag kan inte slå en gång till! Åh! Det är därför det inte går. Det är därför det inte går. Det hade gått annars, för fan har jag tänkt på det. Vi kan lägga en sån där. Om den välter då, så välter den på honom. Det här måste fungera. Bort med honom nu. Okej, nu ska vi se. Nu ska han bli skjuten i jävla skiten. Åh! Yes! Det står att jag unlockar saker här, men jag vet inte fan vad det är. Var är jag nu? Vi har en blåval och ett tåg som åker. Och där är ju fältornet igen. Blommor och en jävla grizzlybjörn och jävla... lutande tornet i Pisa. The Triumph Arc, eller vad fan den nu heter i Frankrike. Och för fan, vad är det som händer? Vi har en rymdraket här. Det kanske kan vara lite kul att kolla vad den gör. Vi tar den här. Jag vill bara se vad den här jävla grejen gör. Och den går hela vägen dit bort. Ja, okej. Och den går dit, så den kommer döda honom. Och då behöver vi bara någonting dit. Så. Det var ju precis slut på dem också, så att det är precis som det är så här man ska göra. Boom. Jaha, var inte det någonting speciellt där? Det där fungerar ju. Det var perfekt till och med. Tre stjärnor och allting. Hur grymt som helst. Vi fick till de här raket nu. Det här är ett ställe jag kan röra allting. Jag gick in i creation-grejen. Och då får du bokstavligen bygga hur du vill. Okej. Okay. Vi har en oändligt med bitar nu. Försökte göra ett tak, men det gick inte så bra. Vad hade vi mer då? Buskar. Så det här är mitt fina hus som står här. Här är gubben som bor där. Klossar. Han har en raket på taket. Det finns en raket i närheten här. Man kan ändra storlekar på dem. Vänta. I am God! Jävlar! Det regnar, Dominos! Åh, jävlar. Okej, det verkar inte gå. Jag gillar att ta bort alla under så har fysiken slutat på dem. Aj, fan. Var någonting där? Åh, jag ska egentligen stå här borta. Åh, jag kan rita på liksom planen. Åh, så man kan unlocka typ så här bilvägar och grejer, så man kan bygga en stad typ. Det var cool. Jag är också lite nyfiken på de här. Vilken jävla stor raket du. Han åkte fortfarande lika långt ner. Om vi lägger den så här då, vad händer då? Och den åkte ändå upp, eller va? Tydligen. Om vi lägger den under marken då. Ja, nu flyger de ju längre än vad de gjorde när de flög. Eller så jag kan kasta Domus liksom. Varför ska den här funktionen ens finnas? Du kan få Dominus, du kan få Dominus, ni alla kan få Dominus. Oh, de får ändå sin rotation, fan vad cool. För jag kastar dem liksom med rotation. Fan gutt det ser ut. Det hade man kunnat haft som en liksom extra attack typ i något spel. Liksom. Ha.
Okej, jag har för kul med detta. Jag måste ta avsluta videon nu. Där var videon slut i alla fall. Tack så mycket för att ni har kollat. Om ni vill se mer Dominus eller VR-videos kanske jag borde säga vid det här laget. För jag lär inte göra en ny video på Dominus specifikt. Däremot kanske vi gör en video på de här Dominusarna. För att de har legat här i typ 5-6 år nu. Och jag har ingen aning varför jag inte har faktiskt gjort någonting med dem ens med. Så i alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att prenumerera. Och glöm inte heller att gilla videon. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.